Hej! Den här filmen ska handla om hur vi hanterar de olika räknesätten då vi jobbar med bråk. Och vi börjar med addition och subtraktion. Om vi har 2 femtedelar plus 4 femtedelar så är det ganska enkelt. För här kan vi konstatera att vi har samma sort och då är det bara att lägga ihop. Så vi tänker helt enkelt 2 plus 4 femtedelar och det är ju 6 femtedelar, vilket vi kan skriva om i blandad form. Och resultatet blir en hel och en femtedel. Nästa exempel, där har vi 2 tredjedelar plus 4 femtedelar. Vi har inte samma sort och här måste vi då fixa till det så att vi får samma sort, vilket betyder att vi förlänger. Och vad har vi för gemensam nämnare till 5 och 3? Ja, den minsta gemensamma nämnaren blir 15. Och då förlänger vi båda bråken. Vi får alltså i första fallet förlänga med en femma och andra bråket förlänga med en trea. Och vi får därför 10 femtondelar plus 12 femtondelar, vilket är 22 femtondelar. Som vi då kan välja att skriva om i blandad form som en hel och 7 femtedelar. Ett tredje exempel, där har vi 3 bråk inblandade. Vi har 5 sjättedelar plus 1 tredjedel minus 4 niondelar. Och så här måste vi fundera över minsta gemensamma nämnaren. Vi måste ha samma sort. Och vilken blir den i det här fallet? En bra idé för att hitta minsta gemensamma nämnaren, det är att man tittar på den största utav dem i det här fallet. Nian. Och så tänker jag, ja, det hade gått bra om det bara var 3. Det hade jag kunnat gjort om till 9. Men 6 går inte att göra om till 9. Första talet som finns i både sexans och treans tabell också är vi ute efter. Så då går vi till nästa tal i nians tabell som ju är 18. Och vi inser att det funkar alldeles utmärkt. Jag förlänger alltså de här bråken till 18 delar. Ja, då tänker vi då så här. Första bråket måste jag ju förlänga med en trea för att hamna på 18 delar. Och jag har gjort det direkt här. Jag tänker att jag multiplicerar med 3 i täljaren och nämnaren. Och då får jag 15 i täljaren och 18 i nämnaren. Nästa bråk som är tredjedelar, där måste jag förlänga med en sexa. Jag får 18 i nämnaren, jag får 1 gånger 6 i täljaren, det vill säga 6. Och sista bråket, för att få 18 här så ska jag förlänga med 2 och 4 gånger 2 är 8. Nu räknar vi ju bara ut vad det här blir. Det blir 15 plus 6 minus 8. Det vill säga 21 minus 8 18 delar. Och 21 minus 8 är 13. Så svaret är 13 18 delar. Vi slår fast regeln för addition och subtraktion. Det vill säga vi förlänger så att vi får samma nämnare. Det gäller att vi har samma nämnare för att kunna göra beräkningen. Sen går vi över till multiplikation. Hur ska vi göra när vi har en halv gånger 4 femtedelar om vi börjar där? Jo, vi kan helt enkelt bara tänka att vi multiplicerar täljarna för sig och nämnarna för sig. Vi behöver inte göra liknämnigt vid multiplikation. Så i det här fallet får vi alltså 1 gånger 4 som är 4 dividerat med 2 gånger 5 som är 10. 4 tiondelar. Och tänker efter, kan vi förkorta, förenkla det bråket? Jo, vi kan förkorta med en tvåa. Och får då resultatet 2 femtedelar. Vi går till nästa. En tredjedel gånger 9 sextondelar. Ja, vi vet principen. Vi multiplicerar täljarna för sig och nämnarna för sig. På det där viset. Här kan jag ju då naturligtvis beräkna 1 gånger 9 för sig och 3 gånger 16 för sig. Men jag kan göra en ganska smart grej innan. Jag kan nämligen förkorta innan jag multiplicerar ihop faktorerna med varandra. Det är ofta bra när man ska hantera stora siffror.
Så jag gör det. Det jag ser här är att 9 och 3 har ju den gemensamma faktorn 3. Så jag dividerar de siffrorna med 3. 9 delat med 3 är 3 och 3 delat med 3 är en etta. Så när jag nu utför multiplikationen så har jag istället 1 gånger 3 i täljaren och 1 gånger 16 i nämnaren. Och det sista exemplet på multiplikation. Vi utför det på samma sätt. Och ställer frågan, har vi några gemensamma faktorer här i täljaren och nämnaren? 2 och 4 respektive 3 och 7. Nej, finns inga gemensamma faktorer utan vi tar och utför multiplikationen. Resultatet blev 8 21-delar. Och vi slår fast att när vi utför multiplikation så handlar det om att multiplicera täljarna för sig och nämnarna för sig. Vi har ett räknesätt kvar. Innan vi går in på det så har vi en viktig sak som vi behöver ta upp, nämligen någonting som vi kallar för inverterade tal. Vad menar vi med ett inverterat tal? Jo, vi har det här exemplet som säger att 4 femtedelar är det inverterade talet till 5 fjärdedelar. Ett inverterat tal innebär helt enkelt att vi bara vänder bråket upp och ner. Och det där kan vara användbart i vissa sammanhang. Vi ska börja med att beräkna 4 femtedelar gånger 5 fjärdedelar, det vill säga ett bråk multiplicerat med sitt inverterade värde. Vad får vi här? Jo, vi inser att i täljaren så får vi 4 gånger 5 som är 20. I nämnaren får vi också 5 gånger 4 som är 20. Och vi inser att 20 tjugondelar är lika med 1. Och det där, som sagt, är användbart när vi kommer in på nästa sak, nämligen det som handlar om division. Det vill säga det här att vi vet att multiplicera ett bråk med sitt inverterade värde ger alltid resultatet 1. Vilket var slutsatsen här? Då tar vi och utför en division här. Hur ska vi tänka? Här ska vi nu till att börja med betrakta den här divisionen som, vi kan tänka att det här är ett bråk, ett stort bråk med den här täljaren en halv och med nämnaren 4 sjundedelar. Och jag ska börja med att göra en sak så att jag åstadkommer en etta här nere i den här stora nämnaren. Och då har vi just sett att om jag multiplicerar ett bråk med sitt inverterade värde så blir det en etta. Och då gör jag det här. Det vill säga 4 sjundedelar gånger 7 fjärdedelar. Och nu har jag ju multiplicerat med en sak där nere och då måste jag ju göra samma sak i täljaren. Jag förlänger ju här med 7 fjärdedelar. Och då har jag fått detta. Och jag går nu vidare och skriver om det där. Med en etta i nämnaren. Och det där kan jag naturligtvis skriva om då på ett enklare sätt. Som en halv gånger 7 fjärdedelar. Och vi ser alltså här att utföra en division innebär ju helt enkelt att multiplicera det som står i täljaren med det inverterade värdet av nämnaren. Och skriva på det här sättet direkt, som jag har gjort här. Så resultatet av det hela blev alltså 1 gånger 7 som är 7 och 2 gånger 4 som är 8. Det var då det sista räknesättet som säger att divisionen görs om till en multiplikation med täljarens inverterade värde. Och därefter ska vi titta på några exempel. 1 minus 2 femtedelar plus 1 tredjedel börjar vi med. Vi har en subtraktion och addition här. Och
Vi måste göra om till minsta gemensamma nämnaren. Och eftersom vi här har inblandat nämnaren 5 och nämnaren 3 så förstår jag att vi ska göra det till 15 delar. Men vad gör vi då med ettan? Ja, den måste vi också skriva i 15 delar. Och en hel är ju 15 femtondelar. Så resultatet här blir 15 femtondelar minus 6 femtondelar plus 5 femtondelar. Och räknar jag ut det där så landar jag på 14 femtondelar. Nästa uppgift, där har vi ett heltal 2 gånger 2 sjundedelar. Hur gör jag då? Jo, jag kan alltid skriva om ett heltal i bråkform. Som jag gjorde här då. Jag kan skriva om 2 hela som 2 endelar. Det är det enklaste sättet att formulera 2 hela i bråkform. Och sen följer jag ju regeln för multiplikation och multiplicerar täljarna för sig och nämnarna för sig. Och då blir det ju 4 sjundedelar. Observera här att det var ju 2 sjundedelar från början och vi har nu fått svaret 4 sjundedelar. Sjundedelar, sjuan här har ju inte förändrats. Det är bara i täljaren som vi har fått en dubblering. Så vi kan konstatera att när jag multiplicerar ett bråk med ett heltal så är det bara täljaren som multipliceras. Vi går till nästa uppgift som säger 2 tredjedelar av 5 sextondelar. Ja. Här kan ni tänka att när jag ska ta 2 tredjedelar av ett annat bråk så ska jag helt enkelt bara multiplicera bråken med varandra. På det där viset. Och här ska jag nu då multiplicera täljarna för sig, nämnarna för sig. Vi ser att här kan jag förkorta 2 och 16. Och jag får i täljaren 1 gånger 5, i nämnaren 3 gånger 8. Resultatet blev 5 24-delar. Och uppgift 4, här ska vi ta 2 tredjedelar av 600 kronor. Jag kan ju tänka logiskt i huvudet att 1 tredjedel är 200 kronor och då måste 2 tredjedelar vara 400 kronor. Men jag kan också utföra det precis som i uppgiften ovanför. Och då blir det 2 tredjedelar gånger 600. Det vill säga det är bara i täljaren jag multiplicerar så det blir 1200 dividerat med 3 som är 400. Det vill säga svaret är 400 kronor. Uppgift 5, där har vi 4 dividerat med ett bråk 2 tredjedelar. Division innebär att jag ska multiplicera med inverterade värdet. Så resultatet blir 4 som vi har i täljaren gånger 3 halva. Vilket är 12 halva, vilket är lika med 6. Och sista exemplet, 5 sjundedelar dividerat med 3. Nu har vi det hela talet i nämnaren. Och hur hanterar vi? Jo, om jag skriver om nämnaren som ett bråk, som 3 endelar, då har jag en division av 2 bråk och vi följer regeln för det. Som säger 5 sjundedelar gånger nämnarens inverterade värde. En tredjedel. Det blir 5 21-delar. Så vi nöjer oss med detta. Tack, hej!